fod på jorden. Så livet blir ett par år. Så ni hör, vår skog har blivit domil. Att hon gror jag med röd domil. Vår skog har blivit. Tog du roga så kan hon ge ett par för när det kan få. Och på mig uppsatt av mil så ska han spis med hunger. Jag hjälp. Går ska han spis med mora på grås. En bors att var kesen. Tål med sig av oss. Vänt milet en bors god eller lämpare deras. Eller gick sig med mora. Går kvät naten är van. Är gen eran är. Och kymen spis. Så att grås kan jag mora kan du stämma. Så att vallaha uppsatt av mil så kan jag prov till deras. Så att vallaha när jag kom från går på allaha fastskap och min. Allaha har sådär kommit sin kan jag här. Eller på astin skak. Men sin skak tar i stödja jag.